Jag antar att du har sett en del matcher under det här EM:et. Vad är din bild av det här EM:et hittills? Jag har inte sett så många matcher, så jag vet inte faktiskt. Jag ska vara helt ärlig. Vad är känslan då kring det här EM:et som du upplevt hittills just för svenska ögon? Nej, första matchen, om vi ska gå så tycker jag att den var... Det var inte vår bästa match som vi har gjort. Andra matchen tycker jag vi gör det riktigt bra, 89 minuter. Vi får inte till offensiven som vi kanske vill, men det kostar mycket kraft. Plus att vi möter ett sjukt disciplinerat defensiv liksom, som har kanske den bästa backlinjen i världen, om man får säga så. Så det var en riktigt tuff match. Det var surt att förlora den i slutminuten. Det var ett misstag som kostade oss det tyvärr. Så jag hoppas som sagt att Belgien är inte lika disciplinerad defensivt. Kommer säkert vara bättre offensivt än vad Italien är. Så det kommer bli en riktigt bra match då. Man sa att Belgien var bra men kanske inte wow, sa han. Vad är din bild av Belgien? Nej, som sagt, Jimmy kanske har kollat på matchen. Jag har inte sett matchen, jag såg resultatet och det var väl lite wow kanske. Det var ett bra resultat för Belgien såklart, inte lika bra för Irland. Men det är ett bra lag, det är ett offensivt lag framförallt. När de får igång det där, då är de svårstoppade, så det gäller att de inte har så jävla kul. Har du några förhoppningar om speltid? Ja, det har man alltid. Sen om man är naiv eller inte, det vet jag inte, men det är klart man alltid hoppas. Pontus, flera av spelarna eller några av spelarna, så kan det här vara den sista landskampen de gör. Jag tänker på Kim Källström, Andreas Isaksson och även ryktas lite igenom Zlatan. Hur ser du på din framtida landslagskarriär? Jag vet inte, jag har inte tagit i tur med den än faktiskt. Vi får se, nu har vi en match kvar här, sen får vi väl se vad som händer och sker. Jag har absolut inte tänkt på det. Du har varit med länge, fortfarande samma sug kring att vara med i landslaget? Ja, annars hade du inte åkt hit. Imorgon är det lottning i Europa League, vad hoppas du att lovet får? Något enkelt lag. Som? Jag vet inte, ett lag från Gibraltar eller något, eller vad som. Vad tycker du om webb-tv? Ni är så jävla nära med mikrofonerna. Det är vad jag tycker om webb-tv. Tack.